börja med att visa en film så det blir lite paus för det är så många presentationer för det. Så jag har ett forskningsprojekt om Älvstaden som bland annat har tagit utgångspunkt i omvandlingen av Kvillebäcken. Men som också har tittat på Gullbergs kaj. Och det här är ett projektarbete som några studenter på Kulturverkstaden gjorde på uppdrag utav mig hösten 2010 tror jag det var. Den heter Att förtöja en stad. Jag tycker det är ett ställe där jag får slappna av. För var, alltså det blir ju mer så här i Göteborg att allt blir tillrättalagt. Alltså man tar bort sånt som jag är övertygad om måste finnas. Man kan inte bara liksom strukturera upp och polera hela ytan. Folk blir galna då. Och sen brukar jag säga att summan av lasterna är konstant. Och jag tror att folks behov av det här osorterade, otuggade, visst mån kaos, den är också konstant. Och den är givetvis olika, men generellt sett är den konstant. Och får man inte den alltså tillgång till den här biten, då blir det fel. Kan du ta kort när jag gör det där då? Den brittiske författaren John MacGregor, han har skrivit i en av sina böcker. Om du lyssnar noga så kan du höra staden den sjunger. Och poängen, tänker jag, med John MacGregors citat är att städer består av en mängd olika sinnesintryck. Städer luktar, de låter, de ser ut på olika sätt. Och det är en slags avspegling av hur samhället ser ut och hur samhället är organiserat. Staden är en form av kollektiv resurs där vi idag har väldigt ojämlika möjligheter att ta del av den här resursen. Och man skulle kunna säga att för att få en slags känsla för staden så är det viktigt att både se de här detaljerna i staden. Hur den känns, hur den låter, hur den luktar, vilka tecken på vad för praktiker det finns i staden. Men också backa tillbaka och se vad är en stad idag? Vad betyder den staden vi har? Och geografen David Harvey, han har påpekat att väldigt ofta så tenderar man att tänka att urbana förändringsprocesser är bara sidoprodukter av mycket större förändringsprocesser i samhället. Helt andra förändringsprocesser. En globaliserad ekonomi, förflyttning av arbetsplatser, omstrukturering av arbete, etc. Men, menar han, det är de urbana förändringsprocesserna som ligger i hjärtat av själva samhällsförändringen. Det är genom att förändra staden vi också förändrar samhället. Och det innebär att staden skapar möjligheter för vilka vi är, vilka liv vi kan leva och hur vi lever tillsammans. Och därför är det en ganska delikat fråga att planera staden. Som är en mycket större fråga egentligen än bara en fråga om stråk och bostäder och var de ska ligga. Egentligen ganska kort, inte pratas mycket om Göteborg specifikt utan mer om vad forskningen säger om omvandlingen av hamnstäder. För att vi kan se att den omvandling som vi lever i konsekvenserna utav idag tog fart på 70-talet. För en central del i omvandlingsprocesser är nästan alltid ekonomiska kriser. Ekonomiska kriser strukturerar samhällsförändring i väldigt hög grad. Så gjorde det internationellt med den stora 70-talskrisen. Och det var också med dem som städer började få en förnyad roll. Man började plötsligt tala om städer som egna aktörer. Som aktörer i sin egen rätt bortom nationalstaten. Alltså att det kan gå bra för en stad
fast det går dåligt för nationen och vice versa. Städer fick plötsligt också i och med detta en ny roll. Från att ha diskuterat i politiska sammanhang frågan om skola, vård och omsorg, så dök ett helt nytt politikområde upp som man politiskt sett ofta är väldigt ense kring. Nämligen frågan om hur staden ska skapa tillväxt. Alltså staden har idag en uppgift att vara en slags ekonomisk tillväxtmaskin, en motor i den ekonomiska tillväxten. Och det har också gjort att det har blivit viktigt, lika viktigt som att ha förskolor, som att ha sjukvård, är det viktigt att ha en ikonbyggnad, att ha arenor, att ha stora evenemang. Därav upptagenheten av arenor och evenemang bland väldigt många städer idag. Det här har fått som konsekvens både en omstrukturering av det urbana landskapet. Det ser annorlunda ut idag än vad det gjorde på 70- och 80-talet när den här processen tog sin utgångspunkt. Men också en omstrukturering av styrningen av staden. Man kan se väldigt tydligt att styrningen av städer har förändrats genom att man ofta flyttar ut styrningen av staden ut i vad man brukar kalla för privata och offentliga partnerskap. Alltså partnerskap där kommunen samverkar med det privata näringslivet. Eller flyttar ut det i kommunala bolag som man har gjort väldigt hög grad här i Göteborg. Det man förlorar, det man vinner med detta är effektivitet, snabba beslut. Det man förlorar är demokratisk insyn och möjlighet till medborgarpåverkan. Och det är ett stort problem. Man kan säga att staden har idag i väldigt hög grad blivit ett varumärke som i konkurrens med andra städer ska säljas på en global marknad för att locka investerare, turister, kapital, människor med ganska hög ekonomi som kan bosätta sig i staden. Men det här får också konsekvenser för städer. Vad är distinkt med hamnstäder i detta då? Varför handlar, finns det några speciella, vi kan se en generell trend när man tittar på omvandling av städer. Men vad är det specifika för just hamnstäder? Det är tre saker. Dels är det symboliska värdet i hamnen. Därför att tidigare så hade väldigt många städer sin identitet i hamnen, i industrier. Göteborg är verkligen inget undantag. Med den här omstruktureringen av det nya landskapet så vill man skapa en ny identitet som gärna särskiljer sig från det gamla arvet. Alltså där man skapar en ny funktion för skorstenar, för kranar och så vidare. Man skapar en slags ny ikonografi utav staden. När näringslivssekretariatet, nuvarande Gothenburg Business Region, gjorde ett utlåtande över Hisingen i slutet utan 1990-talet, så sa man att ett problem med Hisingen, och då talar man inte Norra Älvstranden, var att det har alldeles för stark identitet som ett arbetarklassområde. Och att det ger en känsla av industristad i förfall. Eller industristad på dekis var till och med ordet man använde. Så det symboliska värdet ligger i att skapa en ny identitet för staden. Att staden kan resa sig likt en fågel Fenix med en helt annan grund i sin identitet. Det andra är att det finns ett väldigt högt ekonomiskt värde på den här marken. Väldigt ofta gör det. För väldigt ofta ligger hamn och industrimark centralt. Och det är också mark som man också kan bebygga i väldigt hög grad. Och därför finns det en lockelse att bebygga detta med höga vinstintresse. Där kan man gå igenom och se stad efter stad. Det finns väldigt mycket forskning som har tittat på detta. Att trots goda ambitioner inledningsvis, alla ska kunna bo här, vi ska ha blandade bostäder, vi ska ha billiga hyreslägenheter, så landar man i ganska exklusiva områden som utestänger många grupper av människor.
de flesta såna här waterfront-områden internationellt skapar områden som uppmuntrar till konsumtion, relativt exklusiv konsumtion, men inte bara utav varor utan också av staden i sig själv. Alltså att man rör sig på de här stråken och så att säga konsumerar den bilden utav staden som man marknadsför. Som konsekvens utav detta är att många marknadsföringsfilmer utav gamla hamnstäder saknar en väldigt vital sak som finns i de gamla filmerna ni såg korta brottstycken utav, nämligen kroppsarbete. Nästan alltid när man marknadsför de här städerna så visas människor som flanerar, som tittar på havet, som möjligtvis om man arbetar sitter med en laptop. Men väldigt sällan människor som faktiskt arbetar fysiskt med sina kroppar, som gräver, som bär, som låter, i det här fallet med Drömmarnas kaj, som låter på det sätt som blir när man utför kroppsarbete. Och det här är en grundläggande problematik i omvandlingen av städer som också kommer tillbaka till frågan, för vem planerar vi staden? I vems intresse? Och vem får del av staden som kollektiv resurs? Och ska man komma åt den problematik som vi står inför idag, för det är en ganska stor, Göteborg är en otroligt segregerad och socialt polariserad stad, så krävs det ett ganska stort, tror jag, radikalt nytänkande kring vad är en stad och vad är Göteborgs framtid så som hamnstad. Tack.